och välkomna till Globalist TV. Vi står här påpassligt utanför Ullared och vi har precis haffat in Stefan, statsministern Löfven. Han kom insmygelse med juckrörelse här. Vi ska se vad han har för... Hur ser sektlivet ut? Sektlivet är utmärkt, det måste jag säga. Det har aldrig varit bättre och jag har aldrig känt mig tryggare heller. Nej, som sexpartner eller som i samhället i stort? Både och. Okej. Jag är precis på, det är min första semesterdag idag vill jag poängtera också. Och med det så har jag i förmiddagen när jag kom hit gjorde en blixtvisit i Ullared också. Mycket trevligt måste jag säga. Ja, men tänk på att vi står på Ullared parkering så är det inte så konstigt att det faktiskt, ja, du vet att du är här va? Är vi fortfarande kvar i Ullared? Oj, ja, det ser jag nu, ja. Herregud, tokigt det kan bli, hörru du. Sänder vi live nu? Ja, det är klart. Ah, okej. Okay. Ah, ja. Ah, ja, jag har gjort blunder för så det är inga nyheter. Så att vi kan köra på, det tycker jag. Ja, ja men hur har du och frun har varit inne och handlat? Har du sett något som är värt att handla? Har du sett min fru här? Ja, jag vet inte var hon är, nämligen. Hon kanske är på klä. Du som har tagit henne. Va? Är det du som har tagit henne? Ja, hon är väl på klädavdelningen sist jag såg henne i alla fall. Vi följer med henne och dig där inne. Jaha. Och vi är på Ullared fortfarande? Mm. Jaha, okej. Okay. Jag vet, jag heter Stefan Löfven. Jag kan ju inte ha koll på allting. Nej. Nej, men du ska hålla koll på ett helt land. Ja, men det går ju ganska bra. Ja. Det beror på vem man frågar. Ja. Fråga Soros. Sant. Ja, känner du Soros? Känner till honom. Kanske klart ett möte med honom här på Globalist TV. Det skulle vara intressant att ha ett möte med honom. Jag ser om jag kanske kan ordna det. Ja, när jag hör av dig då, om 2 år. 3. Ja, okej, okay, före valet. Ja, nästa mandatperiod. Du vet, makten är det viktigaste. Det är det handlar om. Men låt säga så här då. Om du skriker nu. Ja, förlåt. Ska vi prata om LAS nu eller? Vad sa du? Ska vi prata om LAS nu eller för att du känner kränkt? Och jag är en vitkränkt man. Mm. Jag började liksom på nästa mandatperiod att du skulle boka en tid med Soros. Nu är bara min fråga. 2 följdfrågor blir också. Förutsatt att du blir statsminister igen, då kan du boka en tid med Soros. Blir du inte det så kommer du vara sur på honom, eller hur? Det är ju så här, jag är ju bilderbergare. Jag vet inte om du känner till bilderberggruppen, så att de kommer se till att jag blir statsminister. Så jag behöver inte oroa mig egentligen. Och skulle valresultatet peka fel ur socialdemokratisk ögon sett, så kan man justera de siffrorna också. Så att det är inget problem. Jag hoppas det är ett bra svar på din fråga. Vilka siffror du pratar om? Valresultatet, jag tänker. Ja, okej, du jobbar så. Då går vi in och justerar. Så. Och så. Ja, ni tappar ju 3% från förra valet i samband med det, men det är väl en del av agendan det också? Ja, precis. Man måste ju liksom... Jag berättar lite här, att, eller jag hintar ju om att vi ljuger med siffrorna, så vet ju alla om det, men så kommer det även bli nästa val 2022 om det inte blir som vi vill. Så att makten, framförallt makten, är viktigast för oss socialdemokrater. Det handlar om. Och så går vi efter den här förbannade bluffagendan som vi kör. Men jag är så jävla... Det är så här, det får inte jag säga egentligen, men gör det du ska göra och gör det jävligt bra, så blir du rikligt belönad, som globalisterna säger åt mig. Så är det. Ja, det där känner man ju faktiskt till, vi som jobbar för alternativmedia. Massmedia vet ju också om det, men de säger ju absolut ingenting. Så, men min fråga är i nuet, nu pratar vi pågående mandatperiod. Hur pass tillfredsställd är du av JÖK-överenskommelsen, eller JÖK-boet som vi på alternativmedia säger? Jag tycker den är en fantastisk bra överenskommelse. Den är ju klockren att driva den här agendan. Och reta svenska folket till vansinne, vilka tycker vi lyckas jävligt bra med det, måste jag säga. Så att jag är väldigt tillfreds med det här, det måste jag säga. Min kära kollega Annie också, som också för övrigt är bilderbergare, hon är en charmant parhäst till mig i det här sammanhanget, måste jag säga. Ja, jag har ju räknat ut det väldigt intressant, att det är väldigt många löv inom den sektorn, så att säga, och regeringen, och alla är ju egentligen stoppskott. Jag står för att jag tycker att det är ett stoppskott. Men jag måste bara fråga för folkets skull här.
Är det inte lite, lite nonchalant att befinna sig någon annanstans än Almedalen som statsminister? När liksom, okej, det är efter ett val, efter två val till och med. Så min fråga är, hur kan man nonchalera sina väljare och låta en finansminister som heter Magdalena Andersson att hålla ditt tal och du befinner dig någon annanstans och verkligen inte verkar finna engagemang för dina väljare? Jo, jag förstår att du har synpunkter eller funderingar kring det där. 2017 så gjorde jag exakt samma sak. Då var jag inte heller på Almedalen, utan då gjorde jag också det här för att jag vill helt enkelt vara ute bland lite mer vanligt folk och slippa den här uppståndelsen som är på Almedalen då under den här veckan då, politikerveckan. Så här gjorde jag för två år sedan och jag tyckte att det var ett utmärkt val att göra det även den här gången 2019. Vi får se hur det blir nästa år då, men troligtvis så är jag på Almedalen nästa år då, för att jag kan väl inte hoppa över två år samtidigt och sådär. Du har ju räknat ut det, eller ja, inte du då, du kan ju inte räkna, men om man säger så här, för jag tänker så här att nu var du inte på Almedalen 2020, kommer du till Almedalen 2021, kommer du inte till Almedalen 2022, passar perfekt när det är valår. Självklart så har du räknat, inte du, någon har räknat ut det åt dig och det passar ju perfekt och svindla lite som du gör fram och tillbaka. Precis, ja. Och 2022 när det är valår, då blir det ju jätteviktigt att åka ut och hålla det här talet på Almedalen eller vara närvarande på Socialdemokraternas stad där då, för att då står vi i praktik bara två månader från nästa val här i Sverige då, och det riksdagsvalet kommer ju vara väldigt, väldigt viktigt för Sverige då i framtiden, för att jag hoppas verkligen att vi får fortsätta driva vår agenda där 2022 då framledes mot 2026 då, för att, och med tanke på att den heter 2030 den här agendan, så kommer ju komma en bra bit på väg där då fram om vi får en förnyad förtroende 2022. Så det ser jag som både väldigt, eller väldigt viktigt skulle jag säga, ja. Så vad är det härnäst i agendan som folk kommer märka av fast ni smyger med andra saker som du faktiskt kan berätta utan att få dåligt samvete för de här bildbärgarna som du är marionettdocka för? Nej, det stavas massinvandring bara. Det är liksom det svaret på det mesta i den här agendan. Utan allt, det är inte bara liksom ta in folk. Utan det får ju så mycket ringa på vattnet. Och i och med att nedmontera det svenska samhället, vi ökar på, vi splittring och segregation i samhället, vi bryter band, vi bryter vänskap, vi höjer kriminaliteten, det blir stökigare på skolorna och Sverige blir ett bråkigare land helt enkelt, vilket är klockrent då när man ska nedmontera Sverige och förstöra den svenska kulturen som jag är rikligt belönad av globalisterna för att utföra den här agendan. Och jag gör det med stor glädje. Jag vet att svenska folket de kanske inte gillar det, men like I said, it's the reality. Yes. Om man säger så här, om vi kopplar lite, du har nyligen fått 4 000 kronor mer i lön och Agda 85 fick bara 170 kronor mer i pension och många med henne. Borde inte du ha samvetet någon annanstans än hos Bilderbergen, din egoist? Jo, jag förstår din fråga. Den är väldigt relevant ställd. Det är så här med oss socialdemokrater. Det är ju makten som är viktigast. Och jag vet, jag stod i talarstolen och hade det här vackra löften om de här pensionärernas höjning av deras pensioner och så vidare, sänkt pensionärskatt och så vidare redan 2014, och det rann ju ut i sanden, det vart ju bara skit av det så att säga. Och då tänkte jag, nu kör vi det där 2018 också. Ja, och pensionärerna, de gick på den här gången med, men det vart ju ingenting den här gången heller. Ja, kalla det hyckleri om du vill, jag vill inte kalla det hyckleri, jag kallar det Agenda 2030 helt enkelt. Jag tror till och med att du känner så här, att de där 170 kronor extra som hon fick, det var en tröst, även om hon skulle ha ännu mer Agda 85. Ja, så är det. Och om man säger så att den position jag har, det är väldigt rimligt att jag får 4 000 kronor i extra per månad med tanke på det ansvar jag har på mina axlar. Dels som svensk statsminister och plus att jag ska driva den här agendan då ur globalisternas önskan då, så att säga. Så att, ja,
Jag vet att det sticker i ögonen på folk, men jag måste säga att jag är värd de här 4 000 kronor extra i månaden. Det tycker jag. Och all respekt för pensionärerna då. Men det är så med politik och pengar, påsar och skattemedel. Man måste ju prioritera. Vissa grupperingar får pengar och vissa andra icke. Och nu har ju pensionärerna blivit åtsidosatta. Och nya. Vi får se hur det blir inför nästa mandatperiod 2022 här. Om vi kanske kan putta över lite extra pengar till pensionärerna då istället. Ja, du är jättebra på att prata om det, men det kommer ju inte ske oavsett hur mycket du pratar om det. Så att det krävs mycket för många som du sticker ögonen på att det kommer faktiskt äga rum. Jag vet ju, det är mycket hyckleri från socialdemokratin, jag höll på att säga från mig, men socialdemokratin överhuvudtaget. Och det är utifrån den här agendan helt enkelt, så att lova runt, prata strunt och hålla tunt och allt de där klyschorna säger. Jag är fullt medveten om detta, men återigen, jag bara hänvisar till den agendan som vi driver 2030. Jag är bilderbergare, min kollega Annie är bilderbergare också. Det är det som gäller helt enkelt. Allt annat får ju komma i andra hand. Jag vet, det är tråkiga besked till svenska folket, men det är verkligheten. Det sticker i ögonen på dig på att knappt samarbeta med Ulf Kristersson som är moderat partiledare där. Hur kommer det sig att du kan finna dig i samma grupp som honom, det vill säga Bilderberggruppen? Hur kan det inte sticka i ögonen att ni befinner er där? Ja, där fick jag dig på en liten pall. Jag har tuggummi i munnen här. Och spotta ut det för fan. Ja, man ska inte säga fan åt en svensk. Jo, det är fan, bäst fan jag vill. Om jag ska svara lite på din fråga, Ulf Kristersson och jag, vi har ingen bra relation, och han är moderat och jag är socialdemokrat, och den här skattesänkarpolitiken som Moderaterna vill ägna sig åt och nedmontera välfärden med skattesänkningar då, när vi istället måste höja skatterna för att öka välfärden, jag köper inte den sortens ansvar, eller jag vill inte ha den sortens ansvar mot våra medborgare att vi ska börja sänka skatter och Ja, det var så statsminister Stefan Löfven. De sista replikerna han hade stängt jag faktiskt av mycket för att åka inte lyssna. Ni hörde inte ett skit, va? Så här, ni ville inte, ni, man baxnar. Alltså, den här människan är inte klok. Peace.